Nivå nummer ett. Kom igång med Roblox Studio. Här lär du dig hur Roblox Studio fungerar och du testar de första enkla verktygen och lär dig att skapa och placera objekt. Nivå nummer två. Första steget in i kodning, alltså Lua-skript. Nu börjar du med Lua, programmeringsspråket som används i Roblox. Du lär dig att skriva enkla scripts och som får en dörr att öppnas eller en knapp att fungera eller någonting helt annat. Nivå nummer tre. Skapa din första spelmekanik. Dags att göra spelet mer interaktivt. Här lär du dig hur spelaren kan röra sig och hur den kan hoppa och interagera med spelet. Du börjar förstå hur events och variabler fungerar. Paus! Om du har sett så här långt, glöm inte att gilla videon, prenumerera och kommentera för fler Roblox-tutorials. Vill du vara med i min hemliga kodarklubb, då ska du kommentera hackers i kommentarsfältet nedan så vet jag att du är en riktig spelutvecklare. Nivå nummer fyra. Arbeta med spelets fysik. Nu blir det roligare. Du får lära dig hur saker rör sig i ett spel, precis som i verkligheten. Kanske gravitation, varför faller en boll neråt och inte uppåt. Och hastigheten, hur snabbt rör sig en bil eller en karaktär. Och kollisioner, vad händer när två saker krockar i ett spel exempelvis. Med dessa superkrafter kan du få ditt spel att kännas mera verkligt. Nivå nummer fem. Skapa egna assets och modeller. Nu får du designa dina egna saker till spelet. 3D-modeller, bygg egna föremål, till exempel hus, träd eller coola fordon eller hinder. Använd texturer, ge din modell färg och detaljer så att det ser ännu bättre ut i ditt spel. Eller importera och anpassa saker exempelvis från Toolbox. Du lägger in de här skapelserna i ditt spel och gör det unikt. Nivå nummer 6. Bygga världar och din miljödesign. Här fokuserar vi på level design. Du skapar en värld som är rolig att utforska för spelaren. Lär dig att använda ljus, färger och layout för att göra spelet mer engagerande. Nivå nummer 7. Skapa NPC:er och AI. Nu börjar du skapa icke-spelbara karaktärer, alltså NPC:er, som kan röra sig och reagera på spelaren. Du kan också hämta färdiggjorda NPC:er från toolboxen i Roblox Studio. Du kan lära dig grundläggande AI, alltså artificiell intelligens, för att göra mera spelet levande. Nivå nummer 8. Lägga till effekter och animationer. Här lär du dig att använda ljus, partiklar och animationer för att göra spelet mer dynamiskt. Effekter gör ju spelet snyggare och även roligare att spela. Nivå nummer 9. Speltestning och felsökning. Det är dags att testa och fixa buggar i ditt skript. Du lär dig att felsöka kod och optimera spelet så att det fungerar bra för alla spelare. Och nivå nummer 10, monetisering och att tjäna Robux. Så Game Passes, det säljer specialfunktioner som gör spelet roligare. Sen har vi Developer Products som spelare kan köpa flera gånger, till exempel Power-ups. Eller Premium Features, alltså tjäna Robux när spelare med Roblox Premium spelar ditt spel. Snart kan ditt spel inte bara vara kul, utan det kan också ge dig Robux. Den mest spännande delen, jag kommer dela med mig av de bästa tipsen från erfarna Roblox-utvecklare. Du får veta vilka vanor och knep proffsen använder för att lyckas och vilka misstag som du ska undvika. Största misstaget många gör, de försöker hoppa över de enkla nivåerna och går direkt in på avancerad kodning. Men tro mig, det är bara allt mycket svårare. Bästa sättet att lyckas är att ta det steg för steg och bygga en stadig grund. Om du vill bli en mästare på Roblox studio och spelutveckling så är det bara att hänga med. Genom att förstå de här 10 nivåerna som vi har pratat om blir din resa mycket enklare och roligare. Gillar du den här videon så glöm då inte att spana in mina andra Roblox tutorials och lämna en kommentar gärna nedan och glöm inte att prenumerera på den här kanalen. Det betyder jättemycket för mig och berätta för mig jättegärna vilken nivå som ni ligger på just nu. Vi ses i nästa video och hörni, ha en jättefin söndag. Hej då! Flyt lugnt!